Vid styrladdningen av elbilen med hjälp av en Tesla Wall Collector generation 2. Okej. Ja. Du hjälpte mig att koppla in sladdar och fixa det. Ja, du fixar jättebra. Ja. Styrningen sker via den serierade porten i laddaren som är avsett för att koppla ihop flera laddare för lastbalansering. Efter en del pillande lyckades vi kommunicera med laddaren och kunde ställa in strömstyrka som laddare får leverera till bilen beroende på elpriser och solproduktion. Det är förstås inte meningen att man ska behöva hacka prioritära protokoll. Många andra laddare använder öppna kommunikationsprotokoll såsom OCPP från Open Charge Alliance. Alliance, det betyder allians eller förbund. Open Charge Alliance är ett globalt konsortium av offentliga och privata ledare inom elfordonsinfrastruktur som har gått samman för att främja öppna standarden genom antagandet av Open Charge Point Protocol, OCPP, och Open Smart Charging Protocol, OSCP. OCPP är ett applikationsprotokoll för kommunikation mellan laddstationer för elfordon och ett centralt ledningssystem. Vi lyckades koppla en CTEK Node till vår egen OCPP 2.6 backend i en tidigare video. Den här gången ska vi försöka göra motsvarande sak med Nodens storebror, ChargeTorn Connected. ChargeTorn var ett svenskt bolag som snabbt blev en viktig aktör på den svenska marknaden för laddlösningar till elfordon. CTEK, som är mest känd för sina 12 volt och 24 volt laddare, förvärvade ChargeTorn april 2018 för att snabbt kunna etablera sig på EV-marknaden. Jag har fått låna en ChargeTorn Connected version 1, en äldre enfasmodell, för att testa OCPP 1.6 med. ChargeTorn Connected laddare saknar BLE och Wi-Fi då den är avsett för fast installation. Istället har ChargeTorn Connected RFID för att kunna identifiera användare och starta laddningen. ChargeTorn Connected kopplas till internet via fast internetkabel och känner igen användare med hjälp av RFID eller appar. Dessa 22 kW laddare är mycket populära och ni har säkert sett dem på Göteborgs parkeringsplatser i stan eller hos olika bostadsrätter. Men det förekommer även hos en hel del privatpersoner, som hos min granne till exempel. ChargeTorn Connected är även en av de laddare som är godkänt av Ferroamp för styrning och laddning via Ferroamp Energihub. Man kan kommunicera med ChargeTorn Connected via MQTT eller via OCPP 1.6. Nu ska vi kolla hur man gör för att få en ChargeTorn Connected att koppla sig till en egen OCPP-backend. För att ändra OCPP Endpoint i ChargeTorn Connected behöver man komma åt administrationsgränssnittet. Stäng av strömmen till laddare, koppla bort internetkabel och anslut en mini-USB till porten på CCU-kortet. Koppla in USB-kabeln in i datorn. För Windows-datorer kan man behöva installera en Ethernet to USB driver. Mellan Linux och macOS har det som behövs inbyggt i operativsystemet. Det är dags för mig att damma av min gamla MacBook Pro 17 tum från 2011. Sätt på strömmen till ChargeTorn Connected, vänta tills den har kommit igång och gå sedan till datorn. Öppna en webbläsare och mata in adressen http://192.168.7.2. Logga in med username som anges i manualen. Välj konfiguration i menyn och flicken backen. Jag vill använda OCPP 1.6 så jag väljer det i dropplistan för protokoll och mata in URL:en till min backend. Tidssynkroniseringen vill jag ska ske med hjälp av OCPP Heartbeat. Bara starta om. Koppla bort datorn. Koppla bort USB-kabel.
koppla in Ethernet-kabeln igen. Och så ska vi se om jag får kontakt med min backend. Jajamän, det funkar.